Det brinner i Berga kunskapsskog utanför Umeå i Västerbotten. Många träd skadas, andra dör. Kontrollerat tänder Holmen eld på sin egen skog. Att döda träd är inget självändamål. Däremot att skapa livsmöjligheter för sällsynta arter. Välkomna till Kunskapsskogen Berga. Det här är ett fantastiskt område med små tjärnar, vidsträckta våtmarker, skogbeklädda berg och hällmarker och den tallskog som präglas av äldre tiders bränder. Efter den senaste istiden låg Berga helt under vatten. När det kilometer tjocka istäcket som tryckt ner jordskorpan smält bort började landet stiga igen. Vattnet sjönk undan meter för meter och skapade stora skiftningar i landskapet. Men det är inte bara is och vatten som påverkar landskapet. Förr brann skogarna med jämna mellanrum. Det var en naturlig störning i ekosystemet som vissa arter är helt beroende av. Idag har vi blivit duktiga på att släcka skogsbränder. Bra på många sätt, men det ställer till det för en del arter. Det är därför holmen iscensätter kontrollerade bränder ibland. Här på Berga har holmen utfört 7 stycken naturvårdsbränningar under en 20-årsperiod. Syftet med bränningarna är att tillskapa de livsmiljöer som brandberoende arter är anpassade till. Över tid hämtar sig skogen efter en brand och några decennier senare kan det vara svårt att se att skogen en gång stått i lågor. För ett hundratal arter som inte har gynnsam bevarandestatus har Naturvårdsverket utformat åtgärdsprogram. Arter som ingår i åtgärdsprogram kallas för OGP-arter. Glädjande nog så har vi på Berga hittat 5 stycken OGP-arter som har kommit efter de åtgärder som vi har gjort. Här är rökdansfluga, slät och grov tallkapuchongbagge, skrovlig flötbagge och raggbock. I varje kunskapsskog så har vi valt att lyfta en OGP-art och på Berga så har vi valt raggbock. I stora delar av varje kunskapsskog bedriver holmen ett aktivt och hållbart skogsbruk. Mogen skog skördas och omvandlas till förnybara produkter. Ny skog planteras och blir till växande träd som binder mer koldioxid än äldre. Hur är det då med återväxten efter en brand? Det här området brände vi 2001 och på just den här delen så dog alla träd. Och här har nu kommit en naturlig föryngring av tall. Och det här ser faktiskt ut som det skogar som vi anlägger med plantering och sådd i vårt ordinarie skogsbruk. Nu är vi tillbaka till samma område och har gått 1 år. Och i somras så brände det här området igen, 20 år efter den första branden. Och syftet med den här bränningen var att påverka det träd som har kommit upp efter 2001. Att få möjlighet att genomföra en andra naturvårdsbränning på samma mark är mycket ovanligt. Berga kunskapsskog ger holmen möjlighet att samla in nya kunskaper och sprida dem vidare. Det är ett område som är perfekt att bedriva forskning och testa nya tekniker i. För hur mycket vi än lär oss finns det alltid nya frågor som vill ha svar. Och svaren finns i skogen. I kunskapsskogen.